I den där kampen med Meneses. Kan Blomberg lyfta in. Johansson byter kant mot Meneses. Bra hemjobb av Baldvinsson. Gör bra korridor och springer in för Jesper Westerberg. Ner mot Baldvinsson. Ja, Baldvinsson får med sig bollen. Riktigt bra. Baldvinssons läge tidigare. Riktigt. Hårt jobb i närkamperna nu. Pass. Westerberg är fri på kanten. Får bollen också. Ner mot Baldvinsson. Ja, det finns öppningar på högersidan för Halmstad. Gudjon Baldvinsson får chansen igen. Framspelad av Westerberg. Baldvinsson spelade fram Steindorsson. 1-0 betyder det målet, men sen vände Örebro den här matchen till seger 2-1. Liberstam lyfter upp mot Baldvinsson. Falko Lander där i hälarna. Blomberg med bort. Bra hemåt i defensiven. Baldvinsson har med sig Westerberg. Rojas. Rojas. Skickar fram mot Baldvinsson. Ja, titta, här kommer ju Gudjon Baldvinsson för Halmstad. Ja, fräck där. Men det här gör han ju bra. Han erövrar bollen från Skönsberg och får ett bra läge. Fram till Blomberg. Vidare på Baldvinsson. Här kommer Mikael Boman. Mikael Boman! Vilken! Så Alexander Fransson sticker fram bollen till Baldvinsson. Baldvinsson som vill ha hjälp hittar. Baldvinsson går på direkt skott. Gudjon Baldvinsson. Ja, han får. Kingian fram mot Baldvinsson. Bra mottagning av Baldvinsson. Antonio Rojas med avslutet. Baldvinsson är kvar i den här kamp. Ja, det där är bra gjort av Baldvinsson. Hur långt kommer han? Blomberg med skottet. Steindorsson. Steindorsson kommer inte upp. Baldvinsson håller bollen i spel. Han verkar orka hur mycket som helst idag, Gudjon Baldvinsson. Sander Fransson hittar ut till Kalcic. Baldvinsson jobbar stenhårt. Som gäller i Allsvenskan den här dagen. 0-0 här på Örjans Vall just nu. Vi har ut Baldvinsson. Håller kvar bollen in i straffagerkrans. Inhopparen ser till att hålla kvar anfallet för Halmstad. Baldvinsson. Till Fagerkrans. Antonsson. Baldvinsson jagar efter. In mot Antonsson så får en skalle på bollen. Rejäl rensning från Liverstam. Här kommer Antonsson i duell 0-0.